Alltså hon slår ju inte hårdare än en mygga, så att hon kan hålla på och irritera runt. Alltså hon slår ju inte hårdare än en mygga, så att hårdare än en mygga, så att hårdare än en mygga, så att hårdare än en mygga, så att... Det blir en förlust här i hovet. Vad är dina känslor just nu? Otrolig besvikelse. Väldigt, väldigt ledsen. Det känns tungt. Jag vill nog helst av allt bara gå in i omklädningsrummet och gråta i min mamma som min pojkvänns familj.